Tja, Joakim heter jag, 30 år gammal, kommer från Eskilstuna, jobbar på bank inom finans. Min framtida drömpartner ska vara väldigt lugn och trygg i sig själv, precis som jag är. Hon får gärna ta för sig väldigt mycket. Jag tror absolut att min framtida kärlek finns inne i villan. De jag har spanat in hittills är Evelina och Sofia, och målsättningen nu är att gå in och blåsa dem av stolen med min charm. Jag är jättetaggad på kärlek, nu har jag varit singel i 4 år och jag tänker inte vara singel i 5 år. Nu kör vi!